kommer Charlotte Kalla och ser väldigt besviken ut. Berätta. Nej, det här var inte roligt. Berätta hur vad som hände och hur det kändes. Jag försökte fokusera på mitt och komma in i en avslappnad åkning, men det var inte tillräckligt snabbt idag. Och det såg ut som direkt den här första stigningen kom här, att då tog det emot direkt igen. Men det var ju tufft att åka de här 5 kilometerna idag för mig. Har du någon aning vad det beror på? Nej. Kan det ha med det här med låg höjd och upp på hög höjd att det slår hårt mot just dig, eller? Ja, det kan vara en faktor att formen är som den är idag. Du måste ändå fråga, vad känner du inför fortsättningen? Det är ju en tour med tävlingar i stort sett varenda dag. Efter ett sånt här lopp känner man att man kanske ska överväga att bryta, eller vad tänker du? Ja, jag ska nog inte dela med mig av alla mörka tankar som finns. Är det så? Ja. Du ska fundera i lugn och ro istället? Ja, få lite distans och perspektiv till det här. Det blir bra med en vilodag imorgon. Men du kör vidare? Jag siktar mot en vilodag imorgon. Sen är det ju tävlingar på lågland. Just det. Bra, tack så mycket. Tack.